Alexan, om ni såg min video, vilken video var det? Om ni såg min video där jag juldekorerade här hemma, så vet ni att jag inte har några julkläder i min garderob. Jag har bara en Harry Potter tröja, Christmas stuff på. Men annars har jag ingenting. Och det är lite irriterande, och snart kommer julen. Jag måste veta vad jag ska ha på mig. Så att den här videon är i samarbete med Chiquelle. I've got a box here with a lot of clothes. I'm so excited! De har då fått in massa julkläder. Jag är så taggad. Så att nu så ska jag välja ut av det här vad jag ska ha på mig på julafton. Ni kan också jättegärna hjälpa mig i kommentarerna vilket ni tyckte var fint och sådär. Jag har även rabattkoden LISADES, alltså december dess, som ger er 20% rabatt på allting förutom rea och skönhetsgrejerna. Och den gäller till den 20 december. Så det är skitbra. Kolla det sen, så den var jättemycket fint juligt. Och nu ska jag öppna det. Och ja, alltså this is fake. Jag slog in det själv. Ja, men i alla fall. Och dessutom i den här videon. Ni vet att jag har hållit på med ett projekt under hela hösten. Och i den här videon kommer jag avslöja när det är jag får berätta. Eller när det är jag ska berätta snarare. Vilket datum det är jag ska berätta. Så stay tuned! Okej. Nu slösade jag dock på julpapper för den här videon. Nej, just jag skulle ta en bild ju. Åh nej. Okej. Nu öppnar vi det. Stressen. Kabam! Just det. En röd klänning som är lite så här bredare axlarna. Jag har en sån här svart sen tidigare, men en röd. Ja, just det. Den här är jättefin. Det är en röd stickad så här tunn tröja. Och så har den så här hål i ärmarna och så är det lite ruffles. Vad säger man? Lite volang. Så fin. Den här är lite speciell. Den är så här som en lite glansig skjorta. Så här lite så här kortare ärmar. Jag tror den kan bli riktigt snygg. Svart cropped top som har lite spets och sånt. Det kommer se tydligare när jag har på mig den. Kommer nog bli skitsnygg för de här byxorna. Eller byxorna kan vara skitsnygg till typ allt. Kolla på det här. Alltså de är typ leggings. Fy vad skönt material alltså. Titta på de här knapparna. Och så här. Alltså de är liksom så här vida. Tänk dig till den här toppen eller till typ den röda som har liksom cutouts, alltså så snyggt. Såklart kan inte beställa på Chiquelle utan att beställa, vad säger man? Utan att, va? Jag vill ha stickade tröjor för de är så underbara, det är liksom mitt nya favorit. Det här är en orange-röd. Alltså kolla på den här. Hur fin är den inte? En beige stickad som har lite ett hål där. Sådär. Stickad. Blå, svart, som har ett knyt. Sån här. Och sen en till stickad. Den är samma som den orange-röda. Men den är den här fina blåa färgen. Alltså så fin. Och sen det här. Ett par skor. Ni fattar inte hur länge jag har kollat på de här skorna. Och de är verkligen typ så här fulsnygga. Jag vet inte, jag kan inte riktigt bestämma mig vad jag tycker om dem. Håller man bara dem så här, liksom så här i handen. Då kanske de inte är så snygga. Men till en outfit, då kan det bli riktigt snyggt tror jag. Jag hoppas det. Annars är det ju synd. Ja men de är faktiskt... Oj. Okej, I'm lost. Fox fur. Heter så. Faux. Fake. De är lite tantiga men... Jag tror de kan bli... Jag tänker de här typ till ett par jeans. En kavaj. Stylish. Då också är jag typ rädd att jag tappar dem när jag har på med dem. Men det är en annan sak. Sen ser de ut i alla fall. Lite Gucci som har typ ett bett. Så. And now it's time to try it on. Alltså det här var verkligen en julklappsättning. Vi börjar med det som inte är så jättejuligt. Alltså hur fin är inte den här? Jag älskar så här klara färger. Så himla bjuk, mjuk och bekväm. Bjuk. Tack för mig. Orange-röd. Så himla snygg. Alltså wow. Älskar. Så här ser nästa tröja ut. Så himla mjuk. Tunn men ändå stickad. Resår. Ett hål här. Höger krage. Så himla mjuk och basic. Jag gillar att man verkligen kan hitta så mycket nice basic plagg. Som man sen kan bara ha så här för sig. Liksom bara mysigt, liksom så här snyggt. Men också att man kan bygga upp dem till en ännu coolare outfit. Hur fint är inte det här?
den är så mjuk och bekväm, lite såhär, den är tunnstickad liksom. Och så har den här knutet. Ni har nog förstått att jag älskar den här dusty blue färgen. Så fruktansvärt snyggt. Här har vi då denna magtröjan som har de här spets och sen spets här. Superfin. Och den matchar jag till de här byxorna. Och så jag är så förvånad. De är så bekväma. De är så sjukt himla stretchiga också. De är verkligen så här leggings, men att de är svinsnygga liksom. Hur snygga är de inte? Så snygga liksom. Tänk till ett par klackar liksom och en festig topp. Alltså wow för den här tröjan. Hur fin är det inte med liksom de här cutoutsen? Alltså. Och så passar de också sjukt himla bra till de här byxorna. Det blir så himla liksom både bekvämt men ändå sjukt snyggt. Och jag har även satt på mig skorna så att ni ser liksom de här byxorna till liksom ett par klackar. Då blir de liksom verkligen stilrena och alltså verkligen jättesnygga byxor blir de. Sen har vi då denna liksom skjortblusen skulle jag säga. Som är liksom lite ett glansigare silkigt material. Jag vet inte hur man ska beskriva det. Men alltså jag tycker verkligen alltså den är så fruktansvärt snygg alltså. Och jag älskar liksom att det är trekvarts ärmar. Det blir verkligen så himla snyggt. Tänk liksom med klocka och smycken. Alltså så snyggt. Alltså kolla på det här. Hur fin är inte den här klänningen? Den är så julig. Wow. Det är ju så att som ni då har förstått by now. Så har jag nu under hösten hållit på med ett projekt. Och jag är så taggad på att det ska släppas. Och jag har liksom länge funderat liksom. Alltså redan typ från början liksom så här. Hur ska jag berätta det här? När ska jag berätta det här? Och jag vet att många är extremt nyfikna. Jag har fått mycket spekulationer. Och funderingar och från folk som undrar och tror och hit och dit och så här. Och jag liksom sitter där och tänker. Vilket tillfälle är bäst? Vilket tillfälle vill jag verkligen berätta? Och nu har jag liksom efter ett långt tidstänkande kommit fram till att den tidpunkten, det känns bra. Då vill jag liksom berätta. Så att jag tänker så här. Att min julklapp till er i år kommer bli att jag avslöjar mitt projekt. Så att alltså, jag kommer ju filma en julaftonsvlogg den 24 december på julafton. Så att i den videon kommer jag helt enkelt berätta för er mitt projekt. Vad det är jag sysslat med. Så det kommer bli min julklapp till er i år. Jag hoppas verkligen att ni ser fram emot det. Och det är verkligen någonting som jag jobbat på. Jag har varit på möten som ni har sett. Och jag har, alltså jag, det här är verkligen en stor grej för mig. Och nu blir jag blödig. Jag har inte ens berättat det än. Så att helt enkelt på julafton kommer jag då filma en julaftonsvlogg. Och den kommer jag då få upp dagen efter. Så att dagen efter julafton kommer ni få veta. Så det blir ändå liksom min julklapp till er. För jag berättar liksom på julafton i videon. Men den kommer dagen efter för jag kan inte få upp den samma dag. 25 december blir det då. Så att nu känns det liksom så här att nu kan ni liksom räkna ner. För innan har jag liksom sagt att ja. Jag vet inte när jag kan berätta, jag håller på med någonting, bla bla bla. Men nu så har ni ett datum, den 25 december. Jag ser så mycket fram emot det, jag hoppas att ni ser fram emot det. Jag har jobbat mycket på det, det är många inblandade, alltså det är många inblandade i projektet som har jobbat hårt. Och jag hoppas att ni ser fram emot det. Nu kan ni räkna ner till den 25 december. Så ni kan jättegärna ta och kommentera vad ni tyckte var finast av det här. Det var allt för den här videon. Jag hoppas verkligen att ni ser fram emot det här. Och jag hoppas att ni tyckte det var kul att kolla på den här videon. Så får ni ha det så jättebra så hörs vi. Hejdå! Vi får hålla upp den så här.